Ja, men tjenare på er! Välkomna tillbaka till den här kalendern med bara hembryggd öl. Och idag är det den 9 december, det vill säga lucka nummer 9. Och vi ska dricka en öl ifrån en kille som heter Petter van der Svan. Han ska bjuda oss på en Super Saison. Den heter, nu ska vi se, Krampus Xmas Super Saison på 9,6%. Vi tar väl och visar flaskan. Ja, det är någon elak gubbe med, ja, kanske någon yxa där. Det är som fan själv nästan. Ja, en Saison i alla fall. Och det, ja, det tycker jag är rätt så trevligt faktiskt. Jag brukar köra på somrarna. Så att vi gör väl som vanligt att vi knäcker på kapsylen. Här har vi en rejäl hiss i alla fall. Ta ett sånt här glas, ett tekoglas. Så slår vi i den här Saisonen. Och jag har ingen aning om den är kolsyrest på flaskan. Och det kanske den är, för det ser ut att vara lite sediment i botten här. Så, rätt så tjusig i alla fall tycker jag. Vi tar väl fram ficklampan och gör ett lystest. Då får ni se lite grann. Lite hazy är den. Den är med bra kolsyra. Ett halvt finger med skum. Vi tar och doftar. Mm. Plockar upp lite såna här belgiska estrar. Mm. Skål. Mm. Det var faktiskt riktigt bra. Min erfarenhet av Saison är att de brukar vara ganska torra. Mm. Det är lite, ja, den här är lite så här halvtorr. Den är alltså svårbestämd. Mm. Väldigt. Den är fruktig. Ja, men en bra Saison, absolut. Det tycker jag. Jag skulle kunna tänka mig att den här kan man sitta på. Ja, men tänk dig lite sommaraktigt. Man sitter på, ja, men på altan och bara myser på lite grann. Så att, och 9,6% tycker jag inte att jag känner någon alkoholsmak i alla fall. Men en trevlig Saison, absolut. Den här ska du inte vara missnöjd med. Jag skulle sätta ett betyg på 3,75 på den här faktiskt. För den här tyckte jag, ja, var riktigt bra. Ja. Enkelt. Hur enkelt det kan vara ibland. Njutbar öl. Vi gör väl som vanligt att vi säger hej och så ses vi imorgon. Ha det gött. Hej!